Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant Reklambyrå. Och Värmlandstrafik. Träningen har varit igång i några månader nu för Karlstads nya fotbollslag i Division 1 Norra, IF Karlstad Fotboll. Man har även spelat några träningsmatcher redan och seriestarten spelas den 4 april på bortaplan mot Haninge. Hemmapremiären spelas den 13 april mot Luleå. Kommer in, tillbaks, utvinkel, levererad diagonal. Och så jobbar vi så. Sätter vi fart på det från början. Kom igen! Vad säger de här första månaderna med laget? Bra. Bra fart på träningarna. En grupp som är väldigt driven i sin fotboll. Och ja, vi har jobbat på bra. Men vi har en bit kvar. Ser du alltså på den frågan? Ja, jag håller med. Ser roligt ut och killarna har jobbat på bra så här långt. Och vi är nöjda. Har det varit någon annorlunda uppladdning i år med första så träning om vi jämför med när du hade Karlstad bollklubb förra året? Ja, det är klart en del som skiljer sig. Och det här blir ju någon typ av hybrid. Såklart någonting som vi alla kan stå för. Och, men det är bara roligt med lite nya moment och lite nya övningar. Så det är bra. Om vi tar på David här då, det här laget som du tränar nu, det kanske är det bästa att träna någon gång? Ja, rent individuellt så är det ju det. Absolut. Sen gäller det att få ihop det också. Och få ut maxa varje spelare om vi ska vinna någonting. Så att, men förutsättningarna rent vad gäller spelarmaterial finns ju för att göra en bra säsong. Vad säger du om spelarmaterialet? Ja, det är bra. Vi har ju konkurrens i stort sett på varje position. Bra konkurrens också. Det är klart att det är någonting vi kommer att nytta av över 30 seriematcher. Även ha en påverkansfaktor på matcherna med byten och sådana grejer. Så att, det är viktigt. Är det träningen för dig, för din del då, som var i Karlstad United förra året? Det har varit lite skillnader. Ja, men det är det. Jag tycker att vi har höjt nivån i det vi gör tillsammans med de delarna. Pritz tar med sig in i det här också. Så vi hittat en hybrid som jag tycker är bättre än det vi har gjort förut i alla fall. Och det har synts på träningen också. Hur långt kan ni komma med lagbygget då, Hasse? Ja, men ungefär 6 veckor in i säsong skulle jag säga. Och vi jobbar på undan för undan och ska vi få rätt på diverse moment. Det finns ju en del att göra, inte minst i försvarsspel nu, märkte vi sen matchen senast. Så vi jobbar på. Ni testade av gänget lite grann med 3 matcher på 8 dagar. Vad fick ni för något svar tycker du? Nej, vi fick väl svar att vi får möta lite olika motstånd och vi får matcha på väldigt många spelare och det ger ju en del svar. Dels våra killar står individuellt men också lagmässigt. Så det är bra. David, vad mycket har ni tittat på? Det är ju en rätt tuff serie som ni ska spela i år. Ja, men det är det ju. Vi fick ju ner alla superettanlagen som åkte ur i våran serie också. Plus att Sandviken bland annat finns ju kvar. Så att vi behöver göra vårt yttersta om vi ska vara med i toppen. Så är det. Hur gör ni med scouting här då? Har ni redan börjat scouta motståndare eller? Nej, det är lite för tidigt för det. Sen vissa lag tror jag vi är ganska på att klara med hur de kommer spela ändå. Men det kommer komma sen. Är det några som du ser som nyckelspelare redan nu? Jag tycker jag skulle säga att faktiskt alla gör det. För att ska vi få nytta av den gruppen vi har, då måste alla bidra. Och alla kommer behövas. Så att, kanske en klyscha, men det är otroligt viktigt. Nu är de här sista, nu börjar det ju att bli småskarpt läge. Ni ska in i mars här och sen så ja, då börjar det ju att bli genrep och allting. Ja, så är det. Och vårt nät kommer bli mer finmaskigt såklart ju närmare seriestart vi kommer. Och det är viktigt att våra killar är beredda att ta sin plats nu och ta sin plats i en startelva. Vad långt har du kommit där? Är det några du känner direkt så är det, de är klara? Nej, det kan jag nog inte säga. Och vi har pratat om det där och vi vet väl vad vi känner och hur vi vill att vårt lag ska fungera framförallt. Och så får vi se vilka som slår sig in där. Du spelar ju en typ av fotboll kan man väl säga lite grann i KBK och David hade en annan typ av fotboll i United. Är det någonting som är hybriden? Nej, men om vi är bra på att försvara oss och bra att anfalla, bra på att ställa om både defensivt och offensivt, freda vårt eget mål och göra många mål framåt så kommer det bli hur bra som helst det. Vad säger du om det? Att ni har lite olika ingångsvärden i det? Jag håller med, hon säger. Vi ska vinna matcher, så är det. Nej, men jag tror att det är en fördel att vi kommer från lite olika bakgrund. Sen i grunden vi vill vinna matcher så många som möjligt. Och kan vi kombinera det, båda delarna gjorde bra, så då ser det bra ut.
Vad ser du som det viktigaste här då, den sista biten här inne mot seriepremiär då i början på april? Vi behöver hitta lite bättre kontroll på vårt anfallsspel. Vi vill gärna anfalla och det är vi duktiga på, men ibland lite som i helgen som var nu när vi förlorade så tappar vi strukturen och koncepten lite i vårt defensiva spel när vi anfaller och det måste vi rätta till. Lukas Röse, nytt gäng och tränande, hur har det varit? Det känns bra. Bra fart på träningarna. Kul att få känna lite nya grabbar sen, som man bara sett sen gammalt. Liksom. Så det har gått bra. Jag tycker det har varit annorlunda träning då än det har varit tidigare med United nu. Vi har kört lite mer fys, det var något som jag märkte första veckan. Lite mer gym, det är fint gym här. Så det märkte jag. Och så lite högre fart också. Själv då, du är en av de yngsta här också. Du är ju Karlstad-grabb och allting här. Vad har du för mål här med säsongen? Nej, det är väl att bidra så mycket som möjligt. Ja, det är ju David och Pritz som bestämmer och så gör jag mitt bästa. Nu har du varit med, ni har varit med och delat på en vingplats där. Och hur långt har du kommit själv, tycker du, så här långt? Ja, det finns väl mer att önska, men jag tycker ändå att det är försäsong och det är inte nu man ska vara som bäst. Det är ju i april, så det går bättre för varje match. Andreas Belander, dina tankar inför säsongen? Det ska bli en riktigt rolig säsong där, tycker jag. Intressant projekt där och det, som de andra har sagt också, det ser riktigt bra ut på träningar och sådär. Så att det blir nog skoj det här. Träffade jag i höstas här och då hade du inte klart om du skulle vara kvar eller inte, men det fanns ingen tvekan. Nej, det tycker jag inte. Det var det gick ganska snabbt i förhandlingar och sådär också. Att det var så pass intressant med allting runt omkring och sådär, så att det var ingen snack egentligen. Utan det var bara att signa och sen börja träna och bli fit inför säsongen. Och du är en spelare som går att använda på flera positioner. Du avslutar ju en del matcher som anfallare för dem. Mm. Så är det. Och det är väl det antar jag de ser som en positiv grej att kunna använda den på flera positioner. Även om det såklart är så att jag har en primär position och sen så... ja, så är det. Man vill ju spela på en position, så är det. Vad säger du om laget då som ni har? Alltså, på individnivå så är det en riktigt, riktigt bra trupp. Det är det. Sen handlar det såklart om, och framförallt nu när det är mycket nya spelare, att få ihop det kollektivt också. Och det är väl det stora jobbet som våra tränare har. Att få ihop ett kollektiv utav väldigt många bra individer. Mm. Och det är ju några Stockholmslag, du har ju spelat där uppe lite grann, så du känner ju till dem här. Frej då naturligtvis och Brommapojkarna. Vad tänker du? Jag tänker att det blir tuffa matcher. Alla matcher kommer att vara tuffa. Men vi kommer vilja vinna varenda match. Så att, vilket motstånd som står på andra sidan spelar egentligen inte stor roll så länge vi vinner, tänker jag. Hur vill du att det ska se ut här då sista veckorna, månaden här innan det drar igång på riktigt, riktigt allvar? Ja, men fortsätta på den vägen som vi har börjat på nu, tänker jag. Snäppa upp det lite mer på träning. Nu smekmånaden är över, kan man väl säga. Det är lite, man har känt på varandra, lärt känna varandra. Så att nu är det dags att alla tar sin plats och liksom tar den platsen man vill ha i en startelva till slut. Det är ju mycket nya spelare och mycket bra spelare. Det blir lite konkurrens nu. Så är det och så ska det vara såklart. Vill man vara med i toppen där uppe så behöver du ha en bred trupp. Och det är många väldigt, väldigt duktiga spelare som kommer få sitta på bänken i första matchen. Och det kan man ju tycka är jobbigt, men det är samtidigt jävligt positivt att ha den bredden. Du tror på er? Absolut, det gör jag. David Johansson, ny i IFK Karlstad fotboll här då. Berätta om dig själv. Jo, David Johansson heter jag. 33 år har jag hunnit fylla nu. Är från Åmål ursprungligen, familj och två barn. Har spelat har varit runt lite på en liten Sverige-turné i 7 år någonting. Spelat i lite olika klubbar i Superettan så. Och nu öppnar Karlstad en dörr till mig och jag gick in i den dörren helt enkelt. Jag öppnade och gick in, ja. Så att jag spelar i Karlstad nu sedan någon dag tillbaka här. Lite närmare hem då när du är från Åmål också. Ja, det är ju såklart en extrem fördel. Jo. Man är lite mor och farföräldrar och lite släkt och vänner såklart. Så det spelar in. Mm, och du har varit i Superettan i många år. Jämför det här laget med de tidigare som du har varit i då. Ja, det går ju inte. Nej, det är klart. Alltså, jag är jätteimponerad faktiskt av uppstarten här. Jag har varit i ett
par olika lag som har sina spetsar och sina bra egenskaper. Men här, jag ser ju ganska direkt, alltså bara träningen startat, att det är otroligt många individuellt bra spelare i detta laget. Både fram och där bak. Så att jag det bara stärker ju det jag fick höra innan, att det är många bra fotbollsspelare i Karlstad. Och jag personligen, som är lite utifrån då, tycker ju att Karlstad ska ha ett lag högre upp. Och jag hoppas ju att det kan bli så någon gång och att man får med och vara med på den här resan. Ju. Det är min personliga ambition. Ju. Målskytt, anfallare här också. Det är du som kanske ska vara skillnaden här i många av matcherna. Ja, man hoppas ju på det. Så är det ju alltid såklart nu som anfallare, att man vill göra de målen som är vägvinnande. Men det finns ingen garanti på det, utan då, först och främst ska du få spela och få förtroende från tränarna och från övrig stab. Ju. Så att, vi hoppas ju att man är den vågen på, vad säger man? Tunga på vågen, säger man. Mm. Du har varit här ett tag och verkar trivas på det här. Vad tänker du här de sista tiden här då, inför den riktiga premiären? Mm. Det är ju, ja, oavsett vart man är så är ju försäsongen i Sverige, den är lång och tråkig, om man ska vara helt ärlig. Man möter ju Karlslund häromdagen i storm ungefär uppe i Örebro. Så. Nej, så det är klart man vill att det ska bli tävlingsmatch och börja gälla någonting och liksom att man får spela och liksom få vara med och bidra redan nu. Och det är nog inte ensam om att tycka, utan ja, jag ser fram emot säsongstarten. Striker, känner man det på träningen? Är det krutat hårt eller? Jag har ju aldrig varit en träningsspelare, va? Utan jag är alltid med och gnuggar och så, men det har jag tänkt att försöka visa nu med ju längre, närmare seriestart vi kommer, så får vi ju försöka att se till så att det är torrt. Viktor Olsson, välkommen som expert i Glimt TV. Tack så mycket. Berätta lite om dig själv. 34 år gammal. Ett barn, sambo. Bor ute på Skoghall. Väntar ett andra barn. Fotbollsbakgrund. Kommer från Hunnebostrand ursprungligen. Som är min moderklubb. Har representerat Gais. Några år juniorlag och två år i A-laget. Sen hamnade jag här uppe via studier och har representerat KBK, Ölme och FBK Karlstad. Där jag egentligen har varit assisterande tränare och tränare i FBK Karlstad och assisterande tränare i KBK i de sex senaste säsongerna. Och du har gjort mycket mål, jag vet. Kommer du fortfarande göra mål i FK Skoghall? Jag hoppas det. Jag tränar inte så mycket just nu. Jag hoppas kunna göra en träning i veckan och spela några matcher. Så några bollar får man hoppas att man kan pilla in. Vad tänker du här när du, om vi tittar på Värmlands fotboll till att börja med? Jag tror vi står inför ett väldigt intressant år. Du har Degerfors i Superettan som har sitt på pappret bästa lag på väldigt länge. Jag hoppas att de kan göra en bra säsong och vara med i toppen. Du har KF, Karlstad fotboll, som gör en väldigt intressant satsning i Division 1 som jag tror och hoppas på kommer leda till en topp 3-placering i alla fall första året. Vi har varit och tittat på Karlstad fotboll här och intervjuat lite och såg på träning i Ärdomen där. Bra tryck i träningen. Ja, jag har inte varit där nere, men jag har hört att det är väldigt bra tempo på träningarna. Och det ska det ju vara, för du har slått ihop de bästa spelarna från två topplag i Division 1. Och då kan man förvänta sig att det också ska vara bra tryck på träningarna. Mm. Det är lite tidigt, men vad tänker du inför Division 1-säsongen här då och Karlstad fotboll här när vi står här? Det är ju alltid väldigt svårt att säga. Ja, det är två omklädningsrumskulturer som ska bli en. Du har två föreningskulturer som ska bli en. Men jag tror att det viktigaste är att man satsar på att få ihop en bra grupp som vill träna och som vill utvecklas. Jag tror och tycker att detta är ett lite längre projekt där det är viktigt att sätta en stomme som blir bra för framtiden. Det är en rätt så tuff serietta när den kommer ner laget från Superettan då, som Brommapojkarna till exempel, klassiskt lag. Då Brommapojkarna som fick in 35 miljoner nu via lite försäljningar på Kuselewski, kommer inte ihåg vad han heter riktigt, som gick från Parma till Juve. Så det är klart att de har pengar att investera. Då Frej som är samarbetsklubb till Hammarby, som också blir att räkna med. Så att jag tror att det blir en tuff Division 1 norra i år.
Det är härligt, för det är snart igång på allvar nu. Det ska bli riktigt roligt att följa, och för er som inte vet så kan man följa fotbollen via Ettan Play också, så man kan verkligen se mycket fotboll och gå dit och se live, för det blir ju det viktigaste nu för Karlstad fotbollen. Då ska jag peka däråt, eller däråt. Peka däråt, ska ni direkt slå i den vänstra platta, sidan däråt, du däråt. Sen ska vi genom stegen, vi ska över häckarna och ska vi över linjen. Där! Vi ska genom varje, får vi jobba med kollisionen. Bra! Där! Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant Reklambyrå. Och Värmlandstrafik.